Ja, hej och välkomna tillbaka till Placera TV. Det är tisdag den 14 januari. Ja, som ni vet så var 2019 ett väldigt starkt börsår. Nu för, är väl det man tittar lite grann på, det är hur kommer det gå 2020. Det är ingen som vet, men vi har gjort det bästa på Placera TV och bjudit in en äkta grafguru, kan man säga så? Grafmaestro eller ja, något visst, sånt där. Visst, Nils Brobacke på CMC, välkommen. Kul att vara här. Ja. Kan väl säga först att sist jag var här i mars så var det väl lite tråkigare utveckling. Ja. Och det ska bli kul att följa upp idag. Jag tycker fortfarande att det finns ett potentiellt väldigt trevligt scenario för 2020. Även om vi absolut kan få lite rekyler. Det har gått väldigt starkt. Det har gått väldigt starkt. En liten rekyl är inte helt Nej. Och farligt. Sa det innan till dig här att tror jag framförallt det som blir intressant att se. Fortsätter det här sentimentet att folk blir rädda i de här dipparna? Eller har vi att det kommer liksom väldigt många in och att vi har övervikt korta spekulanter köpa, men då kanske man ska vara lite försiktigare. Men vi kommer gå in på nivåer och sentiment. Jag tänkte att vi tittar på några grafer så drar vi igenom allting. Vi ska titta både på ett antal index, vi ska titta på ett gäng råvaror, lite valutor och så har vi en aktie också. Ja, och någon sektor där också. Ja, just det, någon sektor också. Och det är väl bara halva januari som har gått, så nästan hela 2020 är kvar. Så att vi får nästan ta det här som ett proxy för hur det ska gå. Det gör vi. Vi börjar i USA va, tror jag. Var det? Nej, vi börjar i Sverige. Vi börjar på hemmaplan. Det är alltid kul att börja. 30 har vi här. Och det var ju som alla andra marknader i princip väldigt, väldigt stark. Inte minst avslutningen på året var ju busstark. Vad säger signalerna nu då? Vi ska fokusera på 2020, men jag vill ändå blicka tillbaka lite. Det var en sidledes marknad i våras. Började väldigt bra, men vi fick faktiskt en möjlighet att komma in i OMX här i augusti. Just det, då var ju marknaden riktigt skakig. Och sen dess har det ju varit väldigt, väldigt starkt. Min positiva syn sedan början av hösten, den har egentligen grundat sig i att vi har haft en konsolidering. Men vi har också haft fler och fler test av den här stora, stora skiljelinjen 1675, den röda linjen. Den röda här, Och ju oftare ett viktigt motstånd testas och ju tajtare en konsolidering blir, desto mer ökar sannolikheten för att vi ska få ett bryt. Ja. Och konsolideringar, inte alltid, men oftast, tenderar att bryta i trendens riktning. Okay. Och det gjorde det i det här fallet. Vi kan även se att vi fick ett återtest av det här i princip tidigare motståndet. Och sen har vi gått upp. Så om vi ska börja prata lite nivåer, så det som jag tittar på är det kortsiktiga här, det är ändå 1770. Det vill säga den blåa här, va? Ja, blåa linjen. Det är alltid svårt att rita ut nivåer när vi inte har haft någon handel. Ja. Så att fortsätter momentum, då får man nog försöka rida den trenden. Skulle vi bryta ner under 1770, ja, men då har vi den här stora egentligen 1700-nivån där vi fick in köpare sist. Så att, kan man säga så att om den skulle bryta ner här mot den röda, det är inte en katastrof på något sätt, eller? Vi tittar på rörelsen. Ja. Vi har haft dippar, inget konstigt. Och skulle vi få en dipp här, och framförallt skulle vi få en dipp och de här olyckskorparna kommer fram igen. Ja. Vi kanske ser, även om du kommer ihåg här i augusti, du hade säkert ett par sparekonomer och lite ekonomer och så här som var jäkligt oroade för makrobilden. Och det är ju sådär med makro och sentiment att oftast när det ser som värst ut så börjar det bli intressant att köpa. Så att återigen, det jag vill se är att vi inte får ett liksom att alla ska in och köpa dippen om vi nu börjar komma ner här. Och om vi också, jag kommer komma in på det snart, men vi såg även en räntetillgång i USA som jag alltid följer, den amerikanska tioåringen, som gjorde en botten i räntan i september. Det är lite drygt 1,4%. Och historisk korrelation visar att räntebottnar korrelerar med bottnar på börsen. Ja. Så får vi nu en stigande ränta, vilket jag tror på, och är ganska emot konsensus. Jag pratar om 3% och folk liksom höjer på ögonbrynen och säger, men hur tänker du då? Och fortsätter den här räntan att trickla upp, då tror jag att vi har ett positivt scenario då. Så grundscenariot är ändå då det är positivt. Ja. Skulle den ramla ner så har vi lite drygt 1700 där. Och det skulle inte vara någon egentligen katastrof. Det tycker jag. Däremot om du trillar under här, då får du komma tillbaka. Och framförallt det där sentimentet. Vi går vidare då. Och då har vi S&P 500. Lite liknande. Ja, eller?
hoppas det ändå många all time highs får vi ändå säga. Absolut. Och liksom, i den generella bilden så är den liknande. Det vi kan se även här var att vi fick möjlighet att komma in relativt nära botten från början av året. Vi passerar viktiga 3000 och sen dess har vi inte haft en enda röd sticka. Jo, vi tror att vi har någon liten där. Så att det har varit ett stort momentum, men vi har också haft de här rekylerna ner. Och de som har vågat köpa i de situationerna har ju haft en fantastisk utveckling. Och de nivåerna jag kollar på här i första hand, det är den här jämna fina 3200. Ja. Vi behöver inte konstla till det så mycket, utan vi får ett par procent ner här. Om köpare kommer in relativt bra och vi ändå har liksom lite osäkerhet, då ser den nivån attraktiv ut. Skulle vi bryta ner ännu mer och räntan kanske börjar krypa mot 1,4% igen, ja, men då är det den där 3000-nivån som blir intressant. Om jag lyssnar på förvaltare, de flesta är hyggligt positiva, men man har ändå att 2019 var ju så fantastiskt starkt. Kan det verkligen gå så här starkt igen? Om man får en nedgång här, när ska man bli orolig? Jag tycker att man ska bli orolig när sentimentet vänder. Om vi tittar i höstas hur det såg ut. Det var en artikel som kom ut för ett par veckor sedan. Det är en mätning som har varit igång sedan 1992. Och där såg man att vi har aldrig haft så stora utflöden från globala aktiemarknader. Både på retail och på institutionellt. Och det är verkligen förutsättningar för att vi ska liksom kunna trickla vidare. Skulle vi börja se att enorma inflöden, eller du får fondförvaltare som kommer hit och säger att nu är allting billigt, nu börjar det bli attraktivt igen. Då kanske man ska vara oroligare. Och det är klart, priset leder. Så kommer vi ner till 1,4% i räntan, kommer vi ner till 3000 och liksom vi bryter viktiga psykologiska nivåer. Ja, men då har vi ett annat scenario. Och det är det där jag tycker att iaktta prisrörelser och teknisk analys, det hjälper en att vara pragmatisk i de situationerna. För något som är billigt kan bli billigare. Kan vi se på kanske Kindred idag. Ja, precis. Och något som är dyrt kan bli betydligt dyrare. Som vi såg till exempel på Google förra året. Ja. Som hade ett fantastiskt race från $1,000. Faktiskt två gånger över 40% sedan dess. Så att det är spelet med psykologiska nivåer och det här sentimentet som jag tror blir viktigt. Ja. Vi fortsätter i USA. Titta på småbolagen, va? Yes. Russell 2000. Något som jag vill se för liksom ett risk-on-klimat och framförallt att vi ska se att sannolikheten är högre för att vi faktiskt skulle byta upp, det är att vi får participation på det som har laggat, alltså deltagande. Och jag menar, man pratar om en jättestark marknad, men kan vi säga att det här är en stark marknad? Vi har ju konsoliderat egentligen sedan mitten av 2018. Och fortfarande inte tillbaka. Nej, vi är fortfarande inte där. Och det är framförallt vid den här $150-nivån som började bli väldigt intressant. Vi tog ut $160 och vi handlas över den nu. Okay. Så det korta, så Russell ser tekniskt bra ut. Vi kan ta oss ner till 160. Skulle vi få det här lite tråkigare scenariot. Ja, men lite drygt $150. Då. Och i samband med det så är det även visar den här, va? Ja, exakt. First Trust Dow Jones Internet Index Fund. Det långt och härligt. Ja, det låter ju också som något 90-tals internet. Ja, men jag tycker den här är jättespännande. Vad är det för typ av fond? Ja, men det är de 60 största internetföretagen. Ja. Och då har vi Amazon, vi har Google, vi har Apple och så vidare och så vidare. Och vi kan se att även här, man gillar att prata om att det var så otroligt stark marknad. Men vi har faktiskt sett konsolidering här i 1,5 år. Och en viktig nivå som jag iakttog och som jag har pratat om här under hösten, det var lite drygt $130. Ja. Det här är veckografen och vi får veckor av konsolidering. Vecka. Tror det var 3 månader och sen sticker vi upp. Så nu närmar vi oss den här toppen från hösten 2018 och bryter vi över här. Ska se som ett jättestyrke tecken. Okay. Är vi över $130 så är det köp för mig i den här tillgången. Och är vi över tidigare topparna, ja, men då ska man bli riktigt positiv enligt mig. Sen har vi en sektor som framförallt i Sverige har, eller i Europa har haft det svagt, va? Det är finanssektorn, fast det här är i USA då. Det stämmer bra. Det ser väldigt starkt ut. Det ser väldigt starkt ut och om vi blickar tillbaka ännu längre. Nu går det här tillbaka till lite drygt 2017. Men tar vi väldigt långt bakåt i tiden så ser vi att vi får gå tillbaka 13 år för att se de här kurserna. Okay. Det var i princip när jag var klar på universitetet. Ja. Vi har alltså haft 13 års kräftgång i finanssektorn. Och man brukar säga där borta att som finanssektorn går så går börsen. Ja. Och kan vi konstatera, alltså kan vi dra någon annan slutsats än när vi bryter upp från 13 års konsolidering att det är ett styrketecken?
Jag har svårt att se det. Och det här gäller alla subsektorer inom finans, ja, som jag frågade rätt. Det stämmer bra. Vi kan ju bryta ner det på brokers dealers index. Ja. Vi kan gå in på insurance, försäkringssektorn. Och vi kan kolla på regional banks. Ja. Och de har brutit upp, gjorde under hösten, eller har testat högsta. Om småkusinerna är redan uppe och petar eller bryter upp, ja, men då kanske pappa ska upp också. Så att om den gamla tesen gäller, det vill säga så som finanssektorn går, går även börsen. Mm. Då ser det väldigt starkt ut. Jag tycker det ser väldigt starkt ut. Jag har svårt att se att även om vi får rekyler ner, testar uppåtgående trendlinje här lite under 30 US-dollar, så är det här ett styrketecken för mig. Absolut. Så USA ser starkt ut, kan man väl sammanfatta det som. Det kan vi konstatera. Vi lämnar USA igen och så går vi, börjar med Tyskland. Mm. Som känns lite grann som en teflonmarknad, tycker jag. Ja, det makrot har varit väldigt oroväckande. Verkligen. Men vi har sett en väldigt stark utveckling även här. Ja. Och återigen, nu är vi uppe och testar all time high. Så det är ju DAX och Tyskland som leder här. Men vi har ändå haft en sidledesmarknad. Ja. Och nu är vi där uppe och vi testar väldigt intressanta nivåer. Just det. Bara jag gick iväg här så såg jag att det är fortfarande 65-70% som ligger övervikt kort. Mm. Och det i det korta är alltid sådär en kontraindikator för mig. Okay, när de här ska börja ta stopparna driver det på kursen ytterligare då. Men vi tål fortfarande egentligen en pullback till den här 13 000 nivån utan att det ska bli riktigt, riktigt stökigt. Och återigen, all time highs. Jag vet att det är frestande att hitta de här mean reversion rörelserna. Ja, det är något vi psykologiskt gör. Vi ser i naturen att saker och ting trendar, men det ska oscillera längs med den långsiktiga trenden. Men det har ju varit en jäkla dålig strategi här om vi tittar sen i augusti och försöker hitta de här topparna. Det ser ut som att vi ska bryta ner här varje gång och vi får ändå, vadå, 7-8 veckors konsolidering. Du blir mer orolig om den trillar ner under blå här. 13 000 bryter vi där och vi börjar se 65-70% av kortsiktiga spekulanter som är lång istället. Ja. Ja, men då har vi ju vänt på steken. Och vi behöver ju faktiskt inte vara med och korta toppen om man nu är väldigt bearish. För vi har ju stor nedsida om vi nu skulle börja trickla ner här. Okay. Så vi kollar på 13 000 nivån här. 13 000 blir viktigt. Och vi har ett all time high precis där ovanför. Just det. Och så har vi Eurostox 50 då. Ja. Lite mer, fortfarande ganska långt under tidigare nivåer. Ja, 2008 köpte man Eurostox där. Så har man ju haft en riktigt tråkig utveckling. Men nu är vi tillbaka och testar ett viktigt, viktigt motstånd. 3700 och vi är faktiskt över på månadsbasis där. Kan vi samma med XLF:en där, kan vi tolka det som något annat än styrka? Att vi bryter ur en konsolidering på 12-13 år? Jag har svårt att säga. Då finns det möjlighet att man kan komma upp till gamla toppar om det skulle falla. Absolut, det skulle jag säga. Och vi tål en pullback ner mot lite drygt 3500, den svartprickade linjen. Just det. Så att även Eurostox, och där ska vi säga, finns det något annat som har varit så negativt kring, utom kanske energi då, än Eurostox? Jag menar, europeiska banker och så vidare, det har varit så bäsat. Och ändå så ser vi till exempel BNP som har gjort en 40% resa under hösten här. Ja, man missade det. Ja, Deutsche ser ju fortfarande inte bra ut, men har ändå konsoliderat länge och man ska alltid vara försiktig med såna här bottenfiskningar. Ja. Men det finns det finns en väldigt stor uppsida om vi börjar bryta över de här tidigare nivåerna. Vi tittar på, här har vi emerging markets va? Mm. Och den är väl en ganska, jag får frågor om så här, vad är det vi ska göra i år och vad är det som kommer gå bra? Och det har varit lite temat ett par år nu att det är dags för emerging markets att komma igen. Ja, det skulle jag säga att det är lite den sexiga traden istället för att kanske köpa tech i USA som har gått bra och så vidare. Och visst, absolut. Grafmässigt så är vi uppe med väldigt intressanta nivåer. 40 US-dollar är en nivå som jag har pratat om under hösten. Köpare kommer in starkt, uppåtgående trend. Ja. Nedåtgående trend, vi bryter över den, vi återtestar lite över och nu börjar vi handlas över det här motståndet som har varit intakt ett par år bakom. Och då finns det egentligen inte någon annan stopp än vid de gamla topparna, eller hur funkar det? Självklart kommer vi ha liksom lite sådär längs med, men det ser ju väldigt trevligt ut i grafen. Jag tror 44 i första hand blir viktig. Finns ett negativare scenario om vi bryter ner där, men allt annat lika så ser det relativt bra ut. Och en råvara som jag tror vi har på nästa graf här. Den här som finns en bra korrelation med, koppar. Vi har haft en ganska tråkig sidledesmarknad i koppar. Och du som har varit med länge i GV vet att koppar är en sån här klassisk risk-on-indikator som man pratade om mycket för ett par år sedan. Eller
tidigare då. Mm. Och det har tappat lite sin signifikans, eller i alla fall vad folk tittar på. Och jag tror att det handlar om att vi har haft så lång konsolidering. Jag menar, det här är månadsgrafen. Vi kan ju se att vi handlas ju vid samma nivå som 2015. Men nu har vi börjat få in ett trevligt köptryck. Och 260 US dollar, nyckelnivå för mig, den här blåa linjen. Tar vi nu ut nedåtgående trendlinje intakt sen vadå, 2012? Mm. Styrka. Ja. Och det är det ytterligare stöd till emerging markets. Ja. Så kopparn tycker jag att man ska hålla koll på om man även handlar emerging markets. Jag tänkte att vi fortsätter att kolla på lite råvaror. Bra sätt att bedöma risksentimentet tycker jag. Här har vi olja, bränt olja. Olja som står i 100 dollar, visst absolut. Det kanske inte är så bullish för marknaden, men det har varit en risk on trade ganska länge. Det som jag tycker är intressant var att vi har fått två väldigt kraftiga rallyn under hösten och nu här i början av det här året. Okej, det här första kanske vi inte ska kalla rally utan gap up. Du kommer ihåg Saudi-smällen. Vi gapar upp kraftigt upp mot 72 US dollar. Sen täcker vi det gapet som är väldigt vanligt enligt teknisk analys. Det är fort. Det gick fort faktiskt par veckor där och liksom ett så här stort gap, det vill man liksom att det ska ställas om. Men då kom vi ner till samma nivå som var köpvärd och intressant, det vill säga 58-60 US dollar. Vi får många konsoliderande veckor, vi har svansar på rätt ställe. Vi börjar handla upp och så senaste makronron här så har det här gått väldigt starkt. Jag tänkte fråga, hur är det med olja ur ett tekniskt perspektiv när det är så otroligt många geopolitiska faktorer som spelar in som är väldigt svåra att förutse och det blir väldigt stora svängningar. Är det inte svårt att göra en teknisk analys av den typen av tillgång? Ja, men det är en jättebra fråga och jag har fått den frågan faktiskt flera gånger. Men om vi ska bara vara helt krassa och kolla på priset här. Okej, vi fick ett gap upp, 72 US dollar. På veckobasis var det 70 US dollar. Var stannade vi den här gången? Exakt 72 US dollar. Det svarar väl på ganska mycket. Och om vi tar makroro, absolut. Det gör det svårare att liksom prognostisera pris. Men det är ju så att när osäkerheten är som störst, det kanske då teknisk analys och prispsykologi blir som viktigast. För vi har ändå, precis som alla andra marknader, största delen av handel automatiserad, kortsiktiga och långsiktiga strategier. Men vi har även stora oljehandlare som sitter och kollar på de här prisrörelserna. Så det blir en liten självuppfyllande profetia. Men en viss ökad volatilitet kan man väl ändå säga. Och jag inte, och lite här som emerging markets, att visst det här kan bli en fantastisk trade och det är en sexy trade just nu. Det är många som pratar om den, vilket jag kanske tycker är lite negativare. Skulle vi få ytterligare sälj och skulle vi passera 64 US dollar och då är det crude Brent, alltså Nordsjöolja vi kollar på nu. Då finns det ett scenario där vi ska ner till 60 igen. För 60 är den här stora linjen som definierar om vi är en fortsatt positiv trend. Och det finns bra med uppsida, absolut. 80 US dollar om vi tar oss uppåt. Men ställer vi den här jämte S&P och drar liksom en S&P delat på crude. Ja, men då ser vi att energi är fortfarande inte så starkt. Det är en laggande sektor. Så att, visst, det finns bra potentiell uppsida, men man ska ändå ha med sig att det är ändå den sektorn som har gått typ sämst. Och det brukar ju, det är härligt att försöka hitta de här turnaround-casen, men det är ganska ofta som att det som har gått starkt går starkt, eller fortsätter gå starkt. Då. Vi tar och tittar på guldet också. Mm. Och för mig då, det här har ju också haft en stark tid här under 2019. Eller hur? Och det har ju varit en av de bästa tradesen. Ja, och jag som inte kan bättre. Nej. Är inte det här någonting som egentligen ska gå motsatt håll än börsen? Alltså det är rent om man tänker. Du vet, exakt. Det här är permabjörnen. Man pratar alltid om att man ska äga mycket guld. Liksom. Och det, jag skulle säga att guld är snarare en placering som man ska väga mot en nedåtgående ränta. Okay. Än en stark börs. För det som du säger, det är många som berättar om att det här är den perfekta hedgen och det här går alltid bra när börsen går dåligt. Men det stämmer inte. Nej. Man har inte gjort datan då. Blickar man tillbaka så har vi haft starkt guldpris när vi har haft starkt aktiepris. Men det kan också vara vice versa. Så att jag tycker det är för enkelt att dra den korrelationen. Men det är klart att det är någon typ av diversifiering, alltid med guld. När vi stod här sist i mars, då var det den här 1300-nivån som vi fokuserade på. Det. Och det vi pratade om då var att om vi tar ut det här tidigare motståndet, vi kan ju liksom dra en parallell där till OMX. Så många års motstånd vi har sålt av, högre bottar, tajt eller konsolidering, och då, om vi bryter upp så ska det gå rejält.
Och det har verkligen gått. Min tes var att guldet toppade vid 1500. Mm. Så det verkar som att jag kanske får omvärdera den tesen. Och det hade med att göra den här räntebotten på 1,4%. För de kom in ganska samtidigt. Topp i guld, räntebotten 1,4%. Men en sak som är viktig. Månadsstängningar, alltså att säga långsiktigare candlesticks, styr över kortsiktigare candlesticks. Så skulle vi nu få en stor svans på uppsidan och komma ner och stänga nära eller under 1500. Och jag kollar på sentimentet, jag tror vi har 70-75% som är långa guld. Och då har det ändå gått så här kraftigt. Så får vi den rörelsen nu, då säger jag att min tes är intakt. Men får vi en stängning över 1500, ja, men då kanske det är så att då ska guldreset fortsätta. Silveret då, har du kollat på den? Ja, jag har inte med en graf på den, men den ser ganska liknande ut. Okay. Och det var också ett case, framförallt baserat på guld-silver-ration som är så här, många som har pratat om. Mm. Som började bli bortglömd förra året och den blev en väldigt, väldigt trevlig trade. Men jag ser nog att det är ungefär samma scenario där. Den har inte sparkat upp och gjort en ny högsta sedan september. Men där tror jag också att risken finns på nersidan. Okay. Också väldigt många som är intresserade av silver i det här klimatet. Ja, verkligen. Ja. Jag tänkte att vi hinner med ett par valutagrafer också. Det här är dollarindex. Stark utveckling i dollarn. Ja. Fått lite drygt 8% uppgång här i 2019. Ja, och där, 2019. Ja, där har vi. Och det var ju, jag vet inte om du kommer ihåg det, men det är liksom alla hatade dollar i början av 2018. Men om vi blickar in på 2019, 8% uppgång. Ja. Vi tog ut den här viktiga liksom, 26-nivån. Och även highen där och fick en uppgång till 27 lite drygt. Men nu har vi faktiskt kommit ner och vi återtestar den här 26 000 som för mig är en nyckelnivå på dollarn. Och de här dollarbjörnarna som haft det jäkligt tufft under 2019 har börjat bli kaxa igen. Ja. Nu är frågan vem är det som vinner? Jag håller nog ändå att om vi försvarar 26 000 så är jag, ska jag säga, positiv till dollarn. Då kommer den studsa upp här igen, eller? Ja, det är min huvudtes. Ja. Och vi kan väl hoppa över på USDJPY som precis, faktiskt... Precis, här är den jämnen, va? Ja, och i det här valutaparet så har vi dollar först. Mm. Det innebär att när det stiger så stärks dollarn. Ja. Och dollar-yen är historiskt en risk-on-valuta, ett valutapar. Och det ser vi också att börsen handlas högt. Ja. Det här handlas högt, även om vi liksom blickar tillbaka ser vi någonstans långt ner. Men den här 110-nivån, otroligt, otroligt signifikant. Börja här, nedåtgående trendlinje. Vi sålde av under 2019 och det var även korrelerat med risk-off i index. Vi fick en egentligen trippelbotten här, väldigt snyggt om du ser. Ja, och sen har vi handlats upp. Så 110 håller jag som supersignifikant. Vi behöver inte handla det här paret, men håll koll på den. För får vi ett bryt över en så här lång, tråkig, sidledes nedåtgående trend, ja, men då kan det vara ett rejält styrketecken för dollar i det här paret och en styrkeindikation för börsen. För börsens möjlighet. Vi avslutar med en aktie, va? Och absolut. Det är inte vilken aktie som helst. Nej. Utan det är en av de absolut största. Ja, det är Amazon. Ett av flaggskeppen där borta. Ja. Och det är alltid attraktivt, återigen, att försöka hitta de här turnaround-casen. Ja. Det som har gått riktigt dåligt. När jag började prata om Amazon, lite som Google förra året, då kommer de här. Men har det inte gått så jäkla starkt? Ja. Nej, det har det faktiskt inte. Det handlas fortfarande i en långsiktig konsolidering. Till skillnad mot Google och Apple som har bytit kraftigt verkligen på uppsidan. Och också att vi har ju faktiskt, återigen det här med konsolidering. Mm. Det tenderar att bryta i trendens riktning då. Ja. Så att vi fick 40% upp från $1,000 i Google förra året. Vi kan få en kraftig resa upp i Amazon i år. Och då är det framförallt 17,50 som jag tycker blir mycket intressant. Blåa linjen, över den är lång. Mm. Bryter vi över 2000, tidigare motstånd, då vill jag vara kraftigt lång. Och är viktig för börsen den här aktien. Absolut. Och tog vi den där First Dow Internet Fund så är det ju en stor del av den. Så att ska Nasdaq, ska börsen vara fortsatt stark, då ska Amazon bryta. Ja, det här ser ju väldigt ut. Intressant ut, den här rörelsen. Och återigen, vi kan ju få en pullback ner mot blåa linjen där. Och då blir det intressant att se. Är olyckskorparna framme? Är det rädsla för Amazon? Eller liksom, finns det kraftigt överviktköp? Mm. Ja, men då kanske man ska vara försiktigare. Men
håll koll på Amazon. Det är en riktigt tung aktie. Det känns ju ändå som att du är hyggligt positiv. Ja, det är hyggligt, det är väl dessutom ganska säsongsmässigt en stark period vi fortfarande är inne i. Januari, februari och sånt där. Jag vet att det är många som kollar på det. Ja. Skeptisk kanske? Nej. Ja, jag tycker det är svårt återigen med säsongsmönster och snitt och så vidare. Man gillar att prata om snittavkastningar. Och för mig är börsen inte ett spel på ett linjärt spel, utan det är ett spel på extremerna. Ja. Så att, återigen, jag kanske står här om ett halvår och har bytt åsikt. Men då är det ju priset och psykologin som har liksom har vänt. Och jag tror att det kom ut en undersökning för er typ idag eller igår. Var en tredjedel av de ni hade tillfrågat var negativa börsåret 2020. Så har vi full eufori ännu? Jag tror inte det. Nej, det är nog, människor är nog lite försiktiga. Men jag tycker ändå när jag tittar på de här graferna så ser det ändå ut som rörelserna än så länge inte indikerar någon kraftig sättning på något sätt. Det är väl ungefär om jag ska försöka tolka det du har visat. Ja, och mitt skräckscenario, det är om, återigen blickar tillbaka, nu har vi inte mer det, men det är den här USAs 10-åring. Ja. Skulle den krypa ner till 1,4% och bryta under den nivån, då har vi ett scenario där vi kan få minusräntor i USA. Något vi aldrig har sett, vi har haft minusräntor i stora delar av världen, och skulle vi även få det i USA, det tolkar inte jag som ett styrketecken för marknaden. Men vi är inte där ännu. Nej. Vi är inte där än. Och återigen, att få rekyler på 7-10%, inte så konstigt när vi har stigit 40% sen botten. Nej, absolut inte. Spännande, kul. Det är kul också med det här med koppar och dollar igen, tycker jag, som är bra indikatorer på börsen och risksentimentet. Mm. Kul att ha dig igen, Nils. Jag hoppas att vi ses igen innan sommaren, så får vi köra en uppföljning på det. Det tycker jag. Ja, kul. Och tack för att ni har tittat.